Och dessutom är jag ju... Kör nu! Ich habe keinen überkommen, Konstantin. Hat jetzt mir vorhin nicht gesagt, das Eis. Oder Spaß gesehen, was wir mal machen. Ich müsste schon die Deadline setzen, von dem noch nicht etwas weg. Das ist Spaß. Eben, ja, darum hat es mich jetzt gerade überrascht. Ja. Also, es wäre sicher blöd, ja, wenn es so. Könnt ihr mich einmal daran erinnern, bitte? Das wäre lieb. Wenn wir dann mit dem gehen, jetzt gehen wir. Jetzt gehen wir rein. Ja, jetzt wir müssen noch unterschreiben, aber es ist fix. Ja. Gehen wir rein. Das ganze Theater vernichtet. Ja. Jeder gegen den anderen.
Aber es war eben gut. Es war auch gut. Ja, also, wir mussten ein bisschen Gas geben. Ja. Ja, aber das ist gerade gut, glaube ich. Wisst ihr was, dann machen wir halb-halb, und zwar schön halb-halb, das kann ich ja jetzt schon sagen. Das Gleiche, aber auch bei mir zwei upgraded werden. Okay, ist gut. Das ist gut, okay, das ist gut. Abgemacht. Dann sie gerade zuerst schon mal abgelassen, sich selber. Good game. Good game. Good game. Good game. Good game. Good game. Har shoppat smycken igen. Va? Kan väl vänta i 2 sekunder. Sorry. Ja, men jag vill ju vara med och bedöma. Jag är väl också en del av vlogget. Herregud. Så. Okej, nu kör vi. Ja. Det känns lite mot det lösa hållet. Vi spelar in med mig och dig. Ja. Ligger hake. Kort hake. Helt okej okay, farten låga. Nej, den är där. Nej, vi är där. Vi är nästan het. Vi är nästan lång. Du kan gå nu. Japp, japp, japp. Det är bra. Bra spel. Er muss mega runterkommen. Wo sind wir genau? In 8. Er ist nicht so schlecht. Ich bin in 12 fast. Ich weiß nicht, ob er noch bleibt. Janet! Oana! Okay, Karol. Ist noch drinnen. Det känns 8-4. Fin fart! Det känns bra. Det känns 4. Nej, det känns bra. 8-4. Ligger 4. Ligger där. Ligger där. Ligger där själva gång. Vi är 4:30, nästan hel 4. Vi behöver inte gå fart. Bra. Bra. Ärligt. Ja. Bra. Finns den snabb.
Ja, jag lägger på fyrna. Karla, en Karla, Karla. Tila, kom igen. Det är fint där, ja. Trott. Glider ju skott här. Fest. Fest. Länge var super. Så ska jag hålla. Oh, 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 mig hängt upp. Ja, verkligen. Hög, mitten. Det är för nät för det galvis. Det är super fint. Ja, ja. Ja, frisches Küsschen halt auch noch was. Kallinge! Det är bra, hake. Hake! Kort hake emellan! Kallinge! 1, 2! Jättefin linje! 2! 2! 2! Bra linje! 2! Bra linje. 2! Det är bra linje. Lite längre än det där. Ja, det är bra linje. Här är ett. Bra. 1-2. Fint i gott, ja. Satt jag absolut med när det kom in liksom. Dina, hade den legat där ute i samma spår som dina så hade den lätt glidit ner hake. Bra. Ja. Yep. Wow. Bra. Oh. Är den ute den där i bak eller? Nej, bakspel. Ja, det lär ju för att jag ska vara med. Ja. Samma. Ja. Samma. Jag tror att vi kan lite gå lite. Rakare. Ett. Ja, lite rakare. Det är bara gå. Ett. Ni håller den jättefint. Knappt ett. Jänta, ska jag gå? Du kan gå. Det ligger rätt just nu, men ni vill gå. Ni kan gå. Ni kan gå. Järnet, häng. Häng, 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 ni har den, jobba hela vägen när ni sitter. Bra. Bra. Ich würde machen. Det är bra. Ich finde den inte så gut, aber... Det var lite mindre framåt, typ. Det är mega lång. Wieso nimmst du nur den Vorder? Det är bra. Okej. Bra, så för det. Jag hade kanske bara spela igenom den, du gjorde så där bara. Det är bra. Ja, exakt. Nej, vi spelade ja 5-6. Gut. Sehr. Gut. Fy fan, vad svårt. Mm. Det finns fast noch lite frühe, eller? Kom över lite över gul där. Ja, vem är den hot? Vad ser den hot? Oh, ganska mycket handen kanske. Kvällinge. Den måste vara ospajtig, eller? Det går i det lätta. Kvälla lite tidigare. Kommer in nu. Kvälla lite tidigare. Kvälla väldigt mycket. Bara sitta i linjen när vi är över. Vi kvallar riktigt mycket. Den där tog skar, eller? Ja, och det så. Nej men gud, det kan inte ha varit trädlöst. Jag ska vara för att inte bli. Det är fel att inte ta genau stabilt. Nej, alltså inte alls. Jag tyckte inte det där stämde alls. Den gick i det lätta spåret först. Alltså, vet du, zwischendurch kannst du auch. Alltså, vet du, vad jag menar? Ja, jag würde ein bisschen mehr geben als das, was du gesehen hast. Ich glaube, es gar nicht. Alltså, vi var. Noch ein bisschen mehr, oder? Ha? Alltså jag var nästan inne på att så här... En dritt, fjärtel är perfekt, Iri! Jag tycker inte det där... Ja, ja, i min känsla, för jag tyckte också att den gick i... Fråg mig om im Auto nicht einfacher ist. Vill es ein bisschen weniger görlet. Alltså så meinst du? Ja. Sehr gut, aber dann gebe ich nur so Eis, oder? Ja. Gut. Jag nekade i... Ja, precis. Ja. Så då var den inte så lös i början då? I och med att vi ekade, tänkte jag. Ja, jag tycker att ja, jag tror att det hände absolut något med. Hej. Gott. Jävlar i med låda. Nej, va? Ja. Hur vill vi sätta den? Lite där om eller? Så. Sitter den inte ned då igen? Ja. Spela den rakt då. Ja.
Så. Ja. Tror att det finns lite bryt här? Ja, lite. Ja. Spela nära chappen så är den bra. Ja. Vill du det? Ja, mot lite till kanske. Ja. Nära. Ja. Wow. Ja. Ja. Järligt. Bra. Ja. Perfekt. Det är bra. Perfekt. Jag tycker absolut att henne låter min första. Men det är som förlivet. Ja, Agnes tyckte inte det. Och jag bara, alltså... Men grejen var att det ligger på hur man säger det, för de var ju besviken på att de höll upp det lite. Och när jag hoppade den ju och stannade. Jag tror att ens, ja då ska det. Alltså, jag vill hoppa stanna. Ja, exakt. Ja, jag ville bara konfirma med, för jag bara såhär, det är verkligen helt enkelt. Hon kollade hacke, och då höll det exakt. Lite, och då var den borta. Precis. Och vi, Agnes var ju fan sån här bit på att komma över. Ja, jag menar, precis. Vi tror att det är lite lättare än vad vi tror. Ja. För ni kollade den längre också. Inte den som knappt kom över. Den sa jag ju knappt igen. Ja. Linja i skott! Och du ja. Ja, ja. Linja! Ja, Linja! Ja! Ja, absolut. Det är ganska långt. 14-0. Den är ända ner. Nej, den är inte ända ner va? Kan man hålla det så mycket längre? Ja. Och typ curla lite så, eller? Ja, jag tror typ allt här. Jag tänkte också det. Men nu tror jag det är clearing, va? Ja, absolut. Clearing! Annars är vi inte gör runda egen. Men jag har också fått en touchspray. Det är så kallt också. Det är så himla för sjukt. Killen är? Då borde man aldrig kunna klicka in det. Alltså det ser jag ju sjukaste. Om jag klickar någon jad. Tänker du? Jag funderar på om vi ska börja runda. Runda här? Ja, eller runda vår kanske. Ja. Gör du det? Ja. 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 Alltså kan lätt gå för den när man ner också, om vi, men då ska den vända, vi får inte lämna liksom. Ja. Bara lite mer. Lite. Bra linje. Var med lite Agnes. Ja, ja. Bra linje. Ja, håll i den lite. Håll i den. Vart är vi? Bara bite 4! Ja! Ja! Järligt! Ja! Vi! Gå! Fortsätt! Oh, oh! Okej. Okay. Tidigare med Jocke. Vi har glatt mitt i trollhållet. Bra spel, han har fin fart. Och som bästa var nur biser 4 och nöt dyfer. Biser 4. Hon langar dit den där. Ja. Vad sa du? Ja. Den hade kallat över en bit, ja. Men det ja. Tänkte jag var okej. Det var typ den banan jag ville ha mot. Fin fart. Om hon langar dit den här då. Alltså då vill man ju skicka igen. Jag tänker att det är ganska likt ställe som man min. Man kan köra ner den bara för att det är fortfarande väldigt stängt där. Jo, absolut. Linje. Linje var okej. Okay. Frågan var hur det går där i mitten med en liten liksom... Kan varte. En genomhack. Skönan är vant, linje är skönt. Skönan är skönt. Skönan! Alles för oj. Skönan! Alles för oj. Sehr schön, super. Skönt. Perfekt. Absolut, alternativet är ju att knacka. Nu är inte den där kanske... Jag tänker den här. Ja. Mm. Gillar du den? Ja. Gillar du den? Alltså bara spelaren, alltså träffa fyrfoten någonstans. Ja precis, vad vi knackar den under här. Bäst här är ju egentligen. Ja, till och med där, precis, exakt. Då kan ja. Då har hon ju för sig utsida där. Hon har ju lite utsida. Ja, lite, ja.
Så egentligen, men alltså... även knacka rakt så är ju faktiskt ja, bra. Absolut. Ja. Jag tror att jag behöver spela med lite fart och träffa en tunt. Nu var vi där. Alltså jag tänker att vi är där. Och så typ någonstans kring fart igenom. Ja, fart igenom ja. Tänker jag. Fart igenom! Ja, det är ju van eller längre in. Jag tyckte att det var... Jag tror att det är framklart alltså. Jag har sett att man ligger riktigt bra där ute och sen... Jag tror att det är bra. Ja. Tänkte ändå liksom... Alltså, fart igenom. Ja, touchar liksom en fjärdedel inåt med fart igenom. Rent, japp, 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 rent, japp, nej, japp, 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 stenhårt, stenhårt, hårt, hårt. Sorry, sorry. Sorry. Hast du noch mal gleich eingegeben? Ja. Ich glaube es fast, ja. Also ja, es langt. Förlåt Anna. Aber da wär, also. Ich tänkte bara vilja hålla, tyckte jag tog den bra. Så. Jag tog den tidigt. Ja. Endlich lang ist gut, ja. Bin ich hier von dem Ding? Ja. Sorry. Kann er ein bisschen bremsen, Lina. Jag tänkte jag höll den så jävla bra mot bara tunna liksom. Ja men jag tänkte bara sen ta ett beslut och så bara det kändes jävla bra för att du spelade igen. Och sen så kallade den. Jag hade inte tänkt att jag skulle skjuta in egen center. Nej, men det är ju rätt slag, tänker jag. Ja, men min skär kommer inte över, alltså ja, nej, så här. Men håll det tajt, då tar vi... Ja. Bara en öppen vanlig två. Jag blir typ... Ja. Visst gillade jag verkligen mina stenar när vi spelade här sist? Det var bara att tappa. Alltså den skar, den tog skar. Jag är 100% säker på att den där skar. Annars också det. Ja. Ja, det hade vi redan tidigare. Ja. Och ja. Ja. Ja, precis, exakt. Så därför så. Nej, den är inte. Finnarna på. Jag måste bara få det konfirmat för den skar verkligen. Alltså jag så. Ja. Ja, ja, ja. Exakt. Länge efter görle. Okej. Länge ser gott. Okej, den nog lite görle. Vi har inte fjärta. Det är exakt den linje vi fick på träning också. Gå bara. Ja. Jag tror också det. Den ser tajt. Bra ditsack i alla fall. Ja, kort taket! Den ligger fint. Bra mellan! Sitter massor! Okej, bra linje. Bara över! Nej, vi är mellan. Tre längre ut. Den rör som att den är bra. Gärna jobba ut den. Ligga hake. 6-5, jobba ut den bara. Bra. Bra. Känns som att det var så jävla blatt. Bra.
Jag tyckte det kändes så jävla platt. Det bara lät som att det var frost. Bra. Eine Sippe. Hina. Ja, Hina. Okay, muss ich hoppen. Hina vier. Tyckte det kändes festigt när man sopar. Ja, Linie, ich kann auf Film mehr. Ja, det var det. Fest. Fest, Mursch. Fest. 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 Det var knacken. Nej, jag hade 13,8. Du hade... Jaha, du sa 13. Ja, men alltså det gled fint. Bra framåt. Välj! 8! Okej, rakare än förra! 4! 8! Allt är kall! Kommer ner lite nu. Det känns bra. Känns 4. 8-4, bra fart! Ja, känns 4! 4! Magnus! Japp, Agnes! Låt den inte dö! Gå, gå, gå! Gå, gå, gå! Häng, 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 häng! Bra spel, Fia! Tack! 14,5, bra lir! Bra spel, Fia! Vi snabbar! Girl, girl, girl! Wow, wow! Wow, nej, nej! Girl, girl! Girl! Hörnestein! Kan vi bara slå... Utan vi banan dit? Lite tight kanske. Samma linje som deras då, men. Känns lite tight kanske. Ja. Kan man slå vilka fram? Kan man slå vilka fram för något? Tror det. Jag gillar det. Nio. Ja. Borde kunna här. Lite ner. Ja. 9,5! Ja! Järnet! Andra! Järnet, vad tre kvar! Järnet, järnet, järnet! Ja, de fick tre kvar nu. Det är bra fart. 9,2. Skott! Lyfter norr oväldig. Bra spel, Haga. Ja, satan var den bara, man såg ju de här lämna lir, alltså. Corner. Framåt. Det blev ändå helt okej okay här, men det kan gå. Yes, hake! Ja, det är bra länge. Kort hake! Var det för svart på första? Det var det. Han är bra. Det är bra. Mm. Den kallar jävligt mycket. Åtta. Åtta, skott. Åtta. Tep. Tep. Hopp, skott. Det är mer kall åt det här hållet. Jag får försöka limma den frisen för att det är svårare att få bort den. Ja, men det är väl ingen för den så kanske gör den. Vi fryser där. Ja, det var okej. Går det ganska rakt eller? Oh. Ja. Bra linje. Känns som ni kan vara med där, va? Jättefin linje. Hej, bara er. Okej, bra linje!
Med. Lite plats. Bra linje, ja. Bra linje, bara ja. Linje. Järnet för linje. Järnet för linje. Annars lämnar jag. Tycker dina skor har exakt likadan linje och den körade ju inte dit. Så jag bara, den är helt lugn. Och sen kallar den sten med. Det är lite det jag har på känn. Ja. Va? Yep. Det var ju inte det på träning, men då går vi på den raka sidan. Jag tycker vi tar samma is och så stoppar vi den ifall vi behöver. Jag vill inte öka jättemycket. Ja. Ja, yes. Lite tajtare. Yep. Okej, okay, varför? Ganska samma linje. Samma linje, gå rakare. Åh, åh, gå rak. Bra linje. Rent, japp. Åh, ja. Åh. Oh, oh. Japp. Japp. Nej. Japp. Nej. Åh. Oh. Japp. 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 Åh, åh, åh. Tack. Får jag ganska samma linje. Nu tyckte jag det var tajt. Jag tyckte ändå liksom fick iväg den ganska. Ja, alltså, du skjuter den här proberen, eller? Ta bort första, ja. Ja, men. Du skjuter den här proberen, safe, eller? Jag vill också göra det. Jag tyckte det var nice att bara konfirma att bara så här. Jag håller med. Bort. Backa bak. Nej, men för att jag var, då fick vi ingen film på. Vi var ju liksom. Mm. Ja. Det här tycker jag till och med är lite tajtare. I linje, precis när du släpper. Ja, men exakt. Och sen håller den sig lika, tycker jag. Ja. Whoa. Där, där, där! Där ligger den. Lisa. Där! Fisht! Fy fan, vad sjukt. Vi vill aldrig gå på dubben. Jag tror att vi ligger tre. Ja. Yes. Det borde tala mycket, eller hur? Mm, jag tänker också det. Frys. Ja, mycket mer, tänker jag. Det är mer än fyra. Ja, det tror jag. Bra linje. Var med lite. Nej. Bara fart. Nej, ingen dutt. Plats. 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 Eka. Eka, vi är inte på en. Ja, jag ser det. Den är igenom. Gå, Agnes. Gå, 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 gå. Okej. Ja, den satt jättemycket där. Fina, så bra. Ja, nej men. Ja. Satt den jättefint. Ja. Vad rakt den gick i början. Fast det var väl för att den var lite hård kanske. Ja, det inte fan. Ja, på slutet. Jag tyckte den rörde sig väldigt rakt först. Om hon bara klipper, vill ni spela samma dragning? På samma is? Jag undrar bara. Ja, fan jag anser bara drog mitt. Ja, exakt. Ja. Wow. Ligger mot lite vick. Ska gå lite. Tror ni att det blir annars svår ifall jag bara drar mitten så? Ja, det tror jag med Anna.
vad säger du? Ja, jag tyckte också det. Ja. Ja, så typ det som jag drog på träningen. Den var ju bara 4 på en nolla eller vad? Borde den vara ganska bra nu? Ja. Mm. Jag tänkte på en nolla. Jättefin linje! Vart är vi? Se, ja, upp då. Ja, det rinner på ganska rakt. Bryter nu. Ja, vi har överkall. 14-1. Passera linan. Ja. Bra, bra skött. Bra. Bra skött. Bra, bra koll. Ja. Fint. Ja, det var fint. Dubbel. Ja, ja, för fan. Vill du köra den va? Vill du lägga nära först eller? Vill du ha kant eller? Så. Lite utanför. Ja. Fin linje. Ja, det går i det lätta just nu. Börja komma in nu, Agnes. Allt är rakt. Den kallar massor nu. Går i sidled. Ja, den kallar över. Ja, den kallar jättemycket. Det är bra. Linje ist super! Gut! Wird sie knapp! Lange ist gut! Alles bei vor euch! 8. Ich bin vor 8, Lange ist gut! Alles bei euch! Ich bin gut. Wechseln! Lange ist gut, ich will nicht unbedingt. 14-1, 14-2. Ja, ich glaube, kannst du nehmen. Ich glaube, bremst. Fest! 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 Ja, gut gespielt. Sehr schön, Karin. 14-2. Willst du vor ihm anhören? Kolla upp, gärna knalla lite. 2. Jag tror du kan vara med ögon. Håll igång nu. 1, 2. Gärna för knalla om du kan. Ligger där på din sop. Gå. Bra. Härligt. Nu tar du den så. Perfekt, så där kan vi skjuta egen också. Gud ja. Åh jävlar, man såg hur den bara den bara vandrar. Ja. Ja. Från man bara bra linje. Ja. Ja. Fyra nynsk. Ja, nej men linje. Snurr två. Linje out. Linje skjut. Ja. Två. Ja, så vi bis gott. Linje var gut. Nicht schlecht, oder? 15-0. Nicht schlecht, oder? Schaut. Nur bis da. 15-0. Gut. Schön. Super Zeit. Sehr schön, Karin. Här är det. Täppa den. Allt att komma in här. Jag gillar den. Vi kan komma bara på där då. Eller? Det är många steg kvar. Alltså jag är inte helt för den. Ja. Jag tror här. Ja. Då kan vi alltid skjuta där också. Ja. Lite rakare.
Helt okej, okay, men lite åt lösare hållet. Ja. Japp, ner! Där upp! Mot egen gång! Fortsätt gå! Lite dött! Japp, fortsätt gå, vi kämpar igen. En sten! Japp, japp, japp! Japp, japp, japp! Okej. Det är bra snack, Fia. Fan, spår känsligt alltså. Flesta får man komma in lite tidigt, då är det kört. Exakt, exakt. Måste bara mot där då, eller? Runt allt, eller? Det fryser aldrig bara när jag gör det, eller? Hjälp mot att få dem att slå egna stenar. Ja. Alltså vi fryser och de bara dubblar här, det är många sten som vi ska... Man vill inte göra samma. Om vi är bak här nu, vi måste få dem att skicka eget. Ja. Eller? Ja. Sätt dig och köp, köp, då får vi frysa igen. Okej. Okay. Så bara dra bakom det där då. Bra linje! Ja, bak fyra! Jättefin fart! Jättefin linje! Jag tror att du kommer ner lite. Ner lite! Bra fart! Ja! Bak fyra! Järnet! Bak fyra! Järnet! Bak åtta! Fart! Järnet! Bara du! Fart! Järnet! Gå, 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 gå! Härligt, tackan! Vem där är? Bra! Vem där är? Bra! Bra! Vad skippar denna? Här är jag. Ich finde den glaub gut, du kannst nach den Garten wegnehmen. Er steht auf der. Grimpli. Ist einfach nicht so gut, wenn er hinten liegen bleibt, oder dann frisst sie nochmal. Ja gut, aber also was war, den finde ich nicht gut, weil die immer noch eingestellt sind. Okay. Ich würde bei der. Okay, ist gut. Wie meinst du? Die beiden Garten meint sie. Nej, alltså, nej, de sind zweit auseinander. Ja. Den där, ja. Finde det gå till? Zwei Drittel. Det är ju en bit emellan dem. Det är typ... Nyni, eller? Vad är det? Ett nyni? De. Ja, det tror jag. Eller vad ses, Tani? Och vill vi dra emot där, om den stickar där? Men jag är inte så snäll, eller? Om de tar bort sitt eget, då borde den sitta kvar den de spelar med. Alltså att den liksom träffar för tjockt fast den kliver där nere. Precis. Det är så. Kanske bara slå och vicka in eller bara dra. Hoppas att de missar en... Wow, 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 wow! Tia! Tia! Agnes! Agan, vad fick jag istället? Först! Är det fyran? Först! Vad du skjuter, Tare? Japp, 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 Diri, nimmel! Schön Stein! Schön! Typ sätta den dubbel. Jag kommer inte vicka in något, Anna. Nej, nej. Dubbel va? Går det noll här eller? Jag tror det. Ja. Andra! Nej. Ah, bra snö, Sara. Bra satt. Bra. Ah, min is. Den låg exakt där lång. Den gick verkligen exakt. Jag hade ändå mer än noll. Mm. När du sa gick noll här, det var A typ. Mm. Och då hade jag ändå mer än noll. Alltså du är ju helt beroende på vart hon hamnar nu. Vad ska hon göra? Ska hon knacka eller? Bara 4 kilo en. Har vi klaps? Alltså, har vi en trippel? Det tar vi. Har vi den? Vi har dubbla centrar.
för att det, då det är för bra höjd för den att komma med nu också. Det är om att knacka långt och jag kan frysa på allt. Ja. Det är inte smaks. Finns nu. Okej. Har du några vänner gett? Nej, jag är inte säker. Er har inte gespilt. Så har det sett under det här perfekt försök om vi har något. Alltså de har för bra höjd i den och knacka, men nu det känns som att man måste kanske smacka på något om man har en trippel. Selina, nej. Nej. Knackar hon långt så kan vi frysa. Selina. Men Selina. Om vi kan ha en trippel långt, för det blir så hög höjd på den hon kommer med nu. Men nu knackar hon ju. Skott samtidigt. Skott. Alltså, men jag kan komma bara en dragning eller mot det där. Ja, det känns som en freeze-tap dragning. Ja, till och med en fridragning där. Ja, exakt. Till och med en fridragning får jag. Egentligen. Ja, allt här ner mot så här är bra. Är det det vi spelar på, eller? Alltså, optimalt är väl att bara... Där. Ja. Men allt lite insida är viktiga. Ska jag spela den T-line då? Ja, du kan nog spela fart i. Till den där isen då. Gick ju bra, eller? Ja. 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 Bra fart! Bra fart! Fin linje! Bra linje, lite plats. Bra linje! Bra linje, gå nu! Japp! Wow! Japp! Bara fart! Wow! Gärna kala! Nära! Bra linje, japp! Sia! Linje! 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 Gärna! Fortsätt! Tack Sara! Härligt! Härligt Sara, grymt ställ! Det är bra. Bra skött. Alltså vi är vitch. Jag så. Ja. Och du har sån här hose. Ja, jag ska gå och göra det. Nej, jag har resultat. Vi har också spelat på innan du kom. Okej. Ja, där det kan pilla. Ja, det är nog yoghurt. Pilla så här. Men okay, men namnet nytt. Pilla, pilla, pilla. Nej, inte så. Där känner du. Så. Ja, alltså. Okej. Alltså frågan är vad som är vad som resultatet är. Ideal. Harte väg ner och det kommer upp i sinne mitten. Alltså skvap. Alltså, hade till man kunnat lira dit en mer framåt. Jag har inte glitch där, ja. Jag har tagit prio ice som är före. Jag kan aldrig gärna hända, för det är ju väl den fronoteten. Och du vinch, alltså vinchurskatt är jag inte riktigt. Ja, verkligen. Okay. Man skulle typ vilja, fast det är också lite... Jag tror att hon kan få bort den där också. Det är också, hon går ner och får den, tycker jag. Ja, någon utav dem. Ja, exakt. Så är det ja, men jag precis. Jag testar det långt igen, tänker jag. Då finns det kanske risk att vi sitter själv. Jag tänker att man kanske styr av tvåan. Ja, helt enkelt. Så bara vara med på kanske... Okej, nu är vi slag. Fäst! Japp! Fäst! Fäst! Hej, gott så, Tiri. Kör! Nu skulle jag typ vilja... Skötta steg ut. Ja. Pappa den fri. Kan man göra... Kan vi time? Det kan vi göra. Jag killar. Vi tänker så. Time. 7, ja, 8, 9, 10 sekunder. Amen. Nej, det var det bilden med. Jag var också inne på den. Jag tänkte på den. Man kan göra den här. Tick, trycka den lite så. Ja, jag tänkte trycka den fri. Då hamnar vi bara hit då, tänker jag. Ja, och det tycker jag är okej. Alltså, för då blir den, nu då blir den här PC:n. De har tillräckligt för den här, va? Fortfarande. Ja, att det blir lite nära fort, redan nu, ja. Ja, den där tänkte jag också på. Jag vet bara inte vart man vill hamna riktigt med egen.
då är det typ att man vill landa så bara. Så att man nästan visar, men då visar man här och då ligger de ändå tre. Ja, då kan jag ändå typ slå någon mjuk. Ja, här. För jag bara, och vickar man framför, ja, då har de ju den. Slå, för så fort de rör den här så är den en ganska enkel dubbel. Kan man... Kan man göra något sånt här då? Dunk, få med den lite. Ja, jag tycker det med tanke på den här teten tycker jag känns väldigt görbar. Men... Ja, den är ju svår. Men... Nej. 17 kvar. Ja. Det var det jag tänkte, om man träffar insida här. Precis. Den rullar dit, ja. Vi rullar hit. Den är svår. Då gillar jag den. Mitt... Ja. Ja. Exakt. I know. Ja. De kommer säkert få en dubbel. För den här kommer hålla höjden. Det men kanske inte är det bästa då. Men om man gör den här då. Om vi säger, även om man ska chappa den här. Då ska hon sätta den här och rulla hit då. Det är inte lätt. Det är inte lätt och då skulle hon kunna bli sämre än den. Och då skulle jag kunna smacka på den dubbeln för då ligger ändå två där. Ja. Vad säger du? Då kan ni rulla den. Ja, men du har tid. Du var, andra var ju walking time. Vad gillar du? Alltså, jag kan gilla den. Även om det ska fram. Ja. Framför. Ja. Jag tror ändå att jag skulle vilja ligga framför. Ja. Så får hon testa så kanske det... Ja. Hur ser du vägen dit då? Dit, så. Mm. Är det en... Lite rakt. Typ en 10 så. Mm. Jag tänkte 10. Gillar du det? Mm. Det borde aldrig vara mycket. Första i spåret har jag alltid curlat även på det raka. Ja. Så jag lär inte kunna spela en allt för löst liksom. Nej. Så var lite mer bara. Ja. Nu har du. Rent! Japp! Wow! Oh, oh. Nära! Japp! Nej! Ja! Japp! Yes! Järnet! Järnet! Ligger vid chappen. Ligger chapp. Det är bra, Anna. Det är bra. Det är lite högt. Ja, ja, då bara nej, jag skippar för flätta. Det är bra. Ändå på så här, det där blir ändå som en gant. Precis. Så det är bra. De bara skulle bränna den där. Vad sitter jag nyss nöjd med? Då får vi slå. Kan jag? Ja, då spelar vi dubbel. Den här att sig först. Alltså den måste stå i länk. Det kan vi inte riskera. Alina ville ju typ spela nästan chappen och bara ta bort det där. Ja. Och så typ, då tänker jag att de ja, typ liksom mot vicken. Då får ju vi frysa. Och så får jag hon sätta. Vad hur är det? Mm. Jag vill köra. Alltså att den hinner helt falla med ja, det var det Alina sa först. Eller typ en frys. De ska ju typ vicka, för de kommer ju... Så att Alina visade liksom lite insida. Då kanske vi får spela frys här. Ja. Tänker jag. Mitt på scen. Ja, exakt. Det tycker jag är bästa. Vadå för något? Dubbla får som vi har. Ja, gud ja. Yeah. Wow! Lite in på den. Shooter! Skönt! Skönt!
dubbelna. Ja. Hur vill du spela den? Så bra. Eller? Ja, så. Eller hur, va? Ja. Rakt och fint här då. Spelar upp inte hennes, ja, tyckte inte hennes lite någonting. Det är bra. Ja. Spela upp den lite så har vi den sen. Yes, gillar det. Vad var det på Alina? Fick du yrsen så här? Ja. Oj. Gud vad jag försvann. Bra spel. Fan, jag var nästan inne på... Ja. Alltså det blir ju jävligt mycket all in. Men man hade ju verkligen kunnat spela att... Alltså nu jävlar går vi vid stilen här. Alltså det fanns ju dubbeln. Därom mer. Sätta vicken. Ja men precis. Men alltså nästan att man hade kunnat spela att vi jammar den där nere. Men vi sätter vicken. Men då har de ju den... Alltså, då har de ju den. Och då är den för två. Så att det här blir ändå force. Så det är jättebra. Det är kanon. Det är bra. Bra force. Finns det en annan? Jag tycker inte att jag kan säga sådär. Ja, en öppen halter, verkligen. Gillar ni typ ett chans, eller? Ja. Nej. Vi behöver ändå tvinga ut på kanterna, så att säga. Ta Twitter in. Ja. Speedy Gonzales. 15-0. De fick in 15-0 förut. Ja. Inte så mycket framåt. Det är bara snurr tycker jag. Den kommer ner nu. Kort taket! Alltid håller den rak, Agnes. Lite kortare. Helt okej fart snart. Det kan gå. Ja, det är bra. Härligt. Bra sovat. Så. Bra. Ich habe 80 gehabt. Ich finde ihn ein bisschen knapp irgendwie. Nein, Länge ist gut. Ihr könnt, wenn eine Wendlinie ist gut. Gut, Länge. Achtung, zieh. Nur wenn wir müssen. Zieh, müssen. Hinten vier, ha? Okay, dann. So. Zieh. Wir können nur da mit unten sein. Ja, ich komme ein bisschen runter. Du hast ja gedacht. Gut gespielt. Gut, das ist auch ja. Lite mer liv i den här. Jag gillar den då. Ja. Tycker det känns fin.
Ligger där. Kommer ner lite. Känns bra, känns bra. Japp. Där satt den. Ja. Det satt mycket mer där. Bra spel, Fia. Bra spel, sorry. Satt mer där. Gillade verkligen hur du fick iväg den där. Jag gillade verkligen den där. Kalla. Fest. Det är precis, den gick ju lugnare i, ja. Fest, Karl. Linje är gott, aber schlaff, gell? Gott, gott. Mikael! Fia. Tila. Hänga till. Ja. Gott omgesetzt. Bra fart! Bra linje, vad menar du? Topp 4! Bara fart! Behöver gå 8! 12! Vi är gadd! Ja, jag ser det. Vi är ner emot era här svin! Vi är 12! Järnet, fortsätt gå, Fia! Fortsätt gå! Men jag tycker också att den greppar mycket. Jag följer med fast normalt för det är inte det går lite. Jag följer med fast normalt. Jag vet inte heller om hon kommer in i spåret. Deras går ju där. Det är ju så okej. Så säger vi att så vänner på den blir ju bara den blir och skinnlin och alltså sie wird dann da doch können machen wahrscheinlich. Alltså vad det blir så. Då blir det bättre. Okej. Gott. Nej, jag tänker men även konen här. Nej. Bra. Men det var bara att det går lite tyngre än vad jag tror. Det är bara det. Nej. Okej. Yes. Ja, jag tycker den här mot det. Jo, du. Jag tycker, ja. Jag vill ju gå ner. Men jag tycker att den känns här helt. Jag tycker inte den... Först! Ja, jag tyckte det. Fia tyckte inte det. Jag har inte, jag tycker att den där hugger tag lite. Go. Okej. Det är så slakt så Lina. Heter förstås eller säkert sig gott. Exakt. Det är den. Nej, det är faktiskt kryss, men det är så länge så nu. Någonting här. 9. Vilken träff? Ja. Ja, vilken träff. Så här mycket mellan. Så bara någonstans här nere och chatten. Jag skippar det på allt här. Viktigt att vara kvar. Ja. Bra fart. Bra fart. Ren. Ja. Fin fart. Ren. Ja. Bra fart. Ja. Ja. Anna. Ja, jag tänkte också att det skulle... Ja, bra. Fast den där var mer så aktuella. Ja, men våran är bättre där. Nej, sämre. Vad sa du? Sämre. Nej. Jag tänkte... Nej. Nej, jag ville ha formen bakom kornen, det var det jag sa. Och då kommer jag dubbla den här. Är den där gul öppen? Bra, Li. Det var bra fart då. Det var 9. Är den öppen, Anna? Ja, den här, ja. Kannst du probieren, dich ein bisschen zu setzen? So. Inside out spielen. Bra, Agan. Aber wir müssen uns für einen entscheiden. Ja, ich spiele, Agan. Was macht denn sie? Wir können ja auch für sie etwas kaputt machen, vielleicht. Sie hat den, oder? Also, sie liegt sie da nachher hinter dem. Mhm. Oder? Wie bra den där gula där öppen i alla fall. Ja. Har man nog bara kan kappa. Ich finde die beste Idee bis jetzt. Ja, ich habe keine andere Idee. Aber nicht schnell, oder? Ja. So sachte, ja. Halbe, oder was? Oder ein Drittel? Yes. Drittel. Da muss man kappa på da. Wir haben gar keine bessere Idee. Den ist ja alla hög. Vill man runda den då? I och med att också den är där bak. Finns gå ett tis. Klaps, ja. Mm.
vill man ner emot den då kanske, som hamnar där nere? Eller är det för långt ner? Go, go, go. Ner. Okej, achtung. Ner. Japp, japp. Japp. Okej. Okay. Gut, Satiri. Alter, okay. Gut, ja. Gut umgestellt. Är det fridragning? Jag tror det. Men allt neråt är bra. Man ser ju mindre där nu av den där gula, tror jag. Ja, men skjut, vi får sätta skjuta sig. Ja, det är ju för bred gård där. Va? Menar du den? Ja. Den är bra. Varför hålla dubbeln? Den är, då kan jag inte spela den sen. Okej. Då sitter den där. Okej, ja. Men den är tunn som fan såklart. Ja. Vad gillar ni? Men jag tänker all marginal ner. Alltså från T-line och neråt är den bra. Ja, det är bra. Vad tror vi på långa? Ja, yes. Mycket framåt. Ser helt ut. Fia, kan du vara med? Bara er. Oh. Det går alltid mycket nu! Ingering. Snacka! Bra. Okay. Agnes vill du gå? Gå för Karl, Agnes, om du... Gå för Karl! Japp, gå för Karl! Gå för Karl! Du kan hålla rakt. Det är bra, det är bra. Snyggt. Bra. Bra snack. Bra koll. Kanske lite väl mycket är det i handen. Nej. Hur långt är det emellan? Nasen, eller vad? Det är en liten bit, va? Ja. De klipper där. Jag är fan också inne på att runda där du sa. Fast det känns som att det är väldigt lätt att lägga upp en TT. Alltså för att den ska sticka. Alltså våran kommer ju aldrig... Nej. Anna, jag är också inne på det där Fia sa, runda där. Det känns väldigt lätt att lägga upp en TT där vi drog nu. Inte om det är hårt. Alltså, du har ju T-line och ner. Jo. Ja. Fortsa. Fortsa. Ja. Japp. Ja. Fäst. Ja. Go, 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 go. Sehr schön. Jag behöver göra någonting med den. Skulle vi behöva spela någonting sånt redan eller? Den är så tunn. Ja, alltså, bara för att alltså, dela den mer menar jag. Okej. Ja. Alltså spela en liksom en bak 12. Ja, eller ha. Och så rulla ner typ. Ja. Vad gillar ni? Vi får prova ända ner igen. Men... Om vi gör den... De skulle ju kunna runda liksom, men... Då kan vi tappa vår egen. Ja, där då. Det är ganska samma. Tajt, det är ganska tajt. Samma. Ja. Vi behöver vara lite mer här om det, eller? Ja, och det är helt okej att dutta för att annars kan de ju bara snacka på. Var inte tajt med is. Bra linje. Fia. Japp. Bra linje. Fia, gå. Japp. Oh, bara fart. Fia, var med. Bara fart. Fia. Japp. Yep. Bra. Japp. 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 Oh. Järnet. Japp. Järnet. Japp. Järnet. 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 Det är bra, bra koll. Bra skippa den. Tänk att jag får spela den här farten nu. Ja, den är tajt. Just. Är jag på den egen? Ja. Här i HVP. Ja, förlåt, jag var fast i det jag Fia pratade om. Här går direkt på. För den är tajt. Ja. Jag tänker att de fryser där, så jag tänker att jag ska spinna ner Och så tunt liksom, få ner den tillräckligt och rulla ner mot det här paketet. Alltså, man har sikt att T-line
Regn wäre gut. Det känns som att man skulle vilja spela med mycket is. Men ni är skott, varta vem ska. Ja, Karla dan. Karla. Fisch, kom hjälp. Fisch, kom. Go, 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 go. Gut. Den är bättre. Hej. Kan vi någonsin stava in på den? Ja, hela rätt. Hur mycket har du då? Kockvist. Eller? Det är väl det. Mm. Jag gillar det. Vad säger du? Ja, precis. Jag tänker spela liksom löst och bara... Ja. Typ en sari. Mm. Typ en hack-sari. Ja. Gillar du det? Ja. Det här på en hack tror jag, Anna. Ja, hack. Eller hur, va? Ja. Hack! Ja, Twitter satt sig. Nej, jag satt sig på sitt fyrsteg. Men det måste titta också. Man får en seger. Känns som att jag får bo en nu. Rent! Nära! Ja! Ja! Järnet! Järnet! Stenhårt! Stenhårt! Håller! Fortsätt! Fortsätt! Nej! Jag vet inte. Gå Agnes, fortsätt, fortsätt Agnes, fortsätt, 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 fortsätt. Sorry. Okej. Okay. Bra fart, Anna. Sorry. Bra fart. Nej, men nu rätt så nett sind, ist auch nicht schlecht. Ja. Ich kann nicht, ist auch nicht schlecht. Ah, schön. Ich glaube, wenn ich nicht raus bin, ist 90 gut. Alltså jag spelar dåligt, men jag vet att det är ännu mer att kunna våga spela lite. Men liksom ha den mer banan. Nu sätter jag lite rakt och så blir det en dålig färg. Ja, jag fattar. Det är lugnt. Alles bei euch! Ich bin bereit! Nej, nej, Kini är skott! Det ser ut som ett tåg när hon kommer ut. Jetzt könnt ihr wechseln! Er ist bereit, Iri! Er ist noch gebart! Jävlar var den hänger. Ja, kolla! Ja, kolla! Ja, kolla! Echt! Ingenting, ja. Go, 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 go! Sorry, ich hätte müssen früher. Hey. Finns ingen helmer i någon fall. Tack, så. Ja, det finns ju ett jävla järn. Det gör du ju. Spela med den dunk och så sitter du där. Den finns. Ja, men jag tror inte det. Absolut. Hur hittar vi dit då? Alltså, jag skulle kunna tänka mig... Särskilt ramning, tänker jag. Ja. Den tror jag. Jag tror någon måste bli typ där. Ja. Fart dit, eller? Yes. Spela med fart dit! Alltså jag tänker liksom bak 8, bak 4. En säker rörning. Jag tror att det är lättaste vägen dit. Ja, precis. Den låg väldigt vid länge. Nej, verkligen inte. Det är aldrig max som jag ska spela med fart dit. Fia! Fia! Där är Fia! Fia, du har den! Du har den, Fia! Häng Fia, det går nu! Häng Fia, det går nu! Rent! Japp, du kan fortsätta gå. Du kan gå lite, Fia. Det låg ju bra. Härligt! Bra! Bra spel! Bra snack, tjejer! Jag springer och kissar. Bra sten, Anna. Ja. Ja. Då matar vi på. Det är ju gul. Absolut. Till och med skäla är här. Åsa. Exakt. Ja. Lägg på bra center. Ja. Thank you.
Das ist echt immer, was wir nicht uns dabei gedacht haben. Gut, sie ist ja für die Verantwortung. Ja, das ist nicht so entscheidend. Also ich auch nicht, ich war einfach... Das ist gut. Gut, manchmal habe ich jetzt heute einfach wirklich nicht gewusst, was machen. So. Guten Fors noch. Raline. Gut. Nein, anlegen, hög. Fahren, hög. Ja, den är verkligen på väg över. Den behöver sitta. Gud, den sitter och sätter den bra. Ja. Mach nytta, vänner, över körlet. Gut. Ich finde ihn gut, vor 8 vor 4. Gut. Mega lang. Ich finde ihn recht gut, vor 8. Ja, das ist gut. Vor 4 wäre besser. Okay. Görle, ja. Wenn ihr könnt. Görle. Nur wenn ihr könnt, von der Länge her. Ja. Gut. Gut gesehen, Selina. 14, 6. Okay. Har lite tajt bana, men ser ut att ligga okej. Okay. Det är tajt. Håll igång, Agnes. Den är verkligen tajt. Den drar massor. Ja. Ja, bara träffa. Ja, drar den nästan. Bara toucha, men... Ja, jag vill täcka lite täppen om att ta oss i rollen, inte nassen. Nur T-Line! Ja. Knappi! Fahre 4! Okay, könnt jederzeit. Länge ist recht gut. Die Linie! Linie, ja. Fest! Ja, ja, ja. Fest! Gut. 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 Gut så. Ja, helt, alltså här. En bra center, för de där ryker ju sen. Så lägg den där. Ja. Det är nu med 90. Ja, det är väl ett 4-4 då. Det är väl ett 4-8 för mitt 4-8. Bra linje! Bra linje! Ja, jag ser det. Järnet! Järnet! Jobba som du plats med två. Järnet! Järnet, lite till, lite till. Bra! Bra! Sorry, det är dig. Nej, det är inte det. Nej, einfach halb irgendwo treffen, sollte gut sein. Lite tight att lägga en till center, tycker jag. Fast nästan jag fisa. Norr potse! Inte, och jag tänker att det skulle vara att det är dem vi ska runda, att det är en gardebord. Eller? Kjell! Kjell! Ja. Jag tror typ här. Så kan vi försöka runda dem sen. Ha lite kväll i sig! Ja, linje! Linje! Järnet, linje! Fortsätt, fortsätt, fortsätt. Va, okej. Tappar den. Ich will nicht unbedingt die stoßen. Es ist recht dünn einfach. Okay.
Är ni mer curlande än garden? Yep. Fest! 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 Schön! Super! Gut! Gut! De har en corner nu också. Alltså, antingen så går man före och så försöker man göra någonting sånt. Eller fryser klikan. Men grejen är att om vi fryser vi klikan kan de rent teoretiskt vara utslagliga tre. Vad är vårt nästa slag? Oj, då rundar vi in och kanske... Jag bara... Lägg frysen. Bra. Ha lite plats. Plats. Allt är fia. Allt är fia. Där går den. Bra linje nu. Karol, wow, Karol, fest Karol, Karol, fest Karol, fest Karol, kom, fest, fest, wow. Menge wär nicht schlecht im Schluss, hä? Einfach ein bisschen aktiv. Oh, die zwei Tore, mit der Kombination. Nej, på samma banan, men jag tror att vi hittar dit på ett helt annat sätt eftersom att det ska vara mycket tydligt hårdare. Spela med fart dit tror jag är det lättaste, och så någonting sånt. Jag vänder nu på det andra. Ja. Bra linje. Machen wir auch den, glaube ich. Bra Linie, Carla, gerne Carla. Noch mehr denn? Bra Linie, Bra Linie, Agnes! Ja! Ja! Janet! Das ist einfach nur gerade. Nase? Ja, Nase. Sani, was ist 9? Gut, 9. Einfach so, Nase ist gut. Nase oder Licht innen ist auch noch gut. Ja. Gut, Satiri? Ja, dann war andere. Ich hätte ein bisschen weniger gegeben. Okay, gut, für mich. Ich hätte schon mal höher gehabt. Aha. Det finns ett hål. Alltså dra så? Ja. Eller vad tänker du? Ja, det tänker jag. Ja. Typ spela med fart, för skulle vi skava så är det bättre än att vara tajt. Och till och med hålet så, alltså spela med lite fart.
Spela typ som jag spelar sista dragningen ner. Där, ja. Vad säger du? Ja. Ja, vi behöver hålla tillbaka. Först är det lite mer. Schlimmste fall som är lite ossevärd. Där uppe. Där alles nog. Och dann sie so verskörd det kommer. Jag tror vi är mindre, Sara. Fan, ännu mindre. Där. Mindre. Jag tror det är mindre. Jag spelar samma som sista. Nära. Wow, Agnes! Fyra! Ja! Ja! Lille Fries, so. Ich schaue einfach, was für sie so gefährlichsten ist. Also, wenn sie da hätte, hätten wir immer noch den Fries. Wie hält sie? Aber es ist schwierig, also es ist mega schwierig. Was ich nicht wollte... Ja, aber wir skulle nicht touchen, denke ich. Nein. Ja, du weißt, jag såg ut. Vi lönder den Fries, oder? Ja, men vi skulle inte touchen någonting. Det var inte en fridragning. Sen har vi lekt osse. Gott. Weil sonst, wenn wir jetzt da wieder zumachen, würden sie den tappen, oder? Ja. Nun, Itiri, komm mal nun! Ah. Habe ich noch einen Platz mehr? Ja. Wir wollen nicht feststossen, dann wollen wir nicht unbedingt ankommen. Auf Schwingen so. Einfach zwei Drittel ist gut noch. Ja. Aber nicht mehr. Gut. Das Enda wir hoppas på nu är att de låser den här. Vilken tung. Men man blir inte röra. Kretje! Först! Nej. Skretje! Wow! Jag kollar på den här va? Rena! Vad sa du? Alltså det vi har. Alltså. Ja. Alltså, vad menar jag? Ja, men det är bara att den, det var att den är så enkel då. Vad du menade Sara? Jag förstår inte. Internen. Ja, det, jag förstår vad du menar. Men ja. Ja, jag håller med. Den här, ja, det är typ för jag, alltså jag, linjen är ju det är... Den är svår. Ja, jag håller med. Ja, absolut. Ja, där lär vi spela något sånt. Nej, jag tänker hårt här i så fall som Sara var med på. Ja. Det är det lättaste vi kan göra. Hoppas att hon inte sätter det. Det är det. Ja, här då. Vi måste ju ligga skott. Ja. Ja. Tappa två. Ja. Där ligger det. Ja, hur kommer vi dit då? Vi var där då. Jag tror vi behöver mer is. Där. Ja. Alltså det är helt immer. Ja. Det är inte det jag får. Ja, precis. Ja, så var det idag. Ja. Gillar ja. Ni isen? Det är lite mer. Ja, exakt. Precis. Vad är det jag behöver göra på den här då? Jag tänker ni en nolla eller är det hårdare? Bra linje! Bra linje! Bra linje! Grym linje! Grym linje, ja! Hårt! Hårt!
Ja. Då hinner vi inte flyga så. Nu ni. Tackar. Pappa, tackar. Vad hade du för det? Bra sätt. Fest! Ist gut. Fest, musst noch ein bisschen. Ist gut, jetzt ist gut. Schöne. Thanks, thank you. Thank you. Thanks for the game. Thanks for the game, congrats. Thanks for the game, congrats. Thank you, girls. Thanks for the game, congrats. Thank you. Thanks. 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 Det är stopp. Aha. Oh. Well. Yeah. Well. Ja. When are you guys flying? Mirja, du har migrän, alltså, nej, det är tuffa. Okay. From Zurich or Basel? Oh, so. Nej. Yeah, sorry, yeah. Yeah, we fly to Canada anyway, so it's good to, the earlier, the better. No, tomorrow. Yeah. But we all go home first, and then.